här och väntar. Det har fortfarande inte hänt någonting. Jag ska ta och vända på kameran så ni ser var jag är någonstans. Det funkar det. Vi är i backen, eller jag är i backen precis vid San Agustin. Där den tar sig ner och där har vi ju alltihopa här nere. Jag kan gå bort där och filma det också. Är det någon som ser det så får ni gärna skriva någonting så jag vet att det går ut. San Agustin, uppe på backen. Valet och platsen har rätt så mycket med mottagning med mer att göra. Och så är det ju faktiskt en ganska bra vy här uppe. Jag ska gå upp där sen när det börjar komma motorcyklar. De har inte kommit än, men det är ju en kvart sedan det är utsatt tid. Start från go-kartbanan. Och den är inte så himla långt härifrån så det borde vara här snart, men jag vet ju också att en utsatt tid är liksom bara ett riktmärke. Det är inte alltid det stämmer överens med verkligheten. Jag ska se. Ser jag någonting? Ja, se där kom någonting, ja. Funkar bra. Ja, det var härligt. Då vet vi det. Och jag vet vem som skickade också. Det står Conny Olofsson. Men inte jag, för jag är här. Det är min kära sambo som sitter hemma och tittar på. Men det är bra det funkar. Det är bra det funkar. Jag tänkte jag skulle gå upp här. Då bör väl komma här när som helst, tänker jag. Det är inte väldigt många minuter sedan det kom ett ekipage på andra hållet. Så han var väl lite i sista minuten. Han får väl ansluta längs vägen, skulle jag tro. Och för den uppmärksamma så är detta faktiskt backen där Las Palmas-bussen kommer i sällskapsresefilmen. Med alla resenärerna. Då kör de ju här. Det är en scen där i den filmen. Ja, jag har den i en video också faktiskt. 19 stycken som tittar, det är ju härligt. Alltid något. Jag sa att jag vill ha mer än 3 i alla fall och det verkar det vara. Här har vi också en kanonutsikt. Faktiskt. Man ser faktiskt denna ner till Mas Palomas och där nere. Det är lite trist väder då, men vad ska man säga? Det är typiskt decemberväder. Här kommer några, de vill inte vara med, de är inte utklädda. Här kommer en cyklist. Han har ju den bra biten på sträckan, den har han ju framför sig här i backen. Det rullar på ganska bra där. Så ja, det kanske var lite tidigt att starta, men jag hade sett 16:15, 17:15 om ni är i Sverige. Ja, det kommer nog fler som skriver, ser jag. Jag ser det så dåligt på den här lilla skärmen. Det här kommer några, men de är på väg till. De är på väg på andra hållet. Ja, tutar gör de i alla fall. Hej Eslöv, ja. Eller hur? Ja, det är bara att vänta. Jag kan inte göra så mycket åt det. Jag kan tjabbla på, men vill ni inte lyssna på mitt snack så finns det väl säkert en volymknapp på er apparat som ni tittar på. Det är bara att sänka så slipper ni. Jag har inte så mycket vettigt att säga. Eller det kan jag ha, i och för sig. Det kan jag ha. Men som sagt, det är lite tråkigt väder idag. Det har ju varit bättre. Men för oss som sitter här kommer bussen med steghjälmar. Nästan på identiskt. Ja. Ja, det är nästan som man börjar sjunga.
Men det ska vi låta bli då. 20 tittare, det tackar vi för. 19, en som hoppar väck. Ja, det är okej det också. Och jag kan ju nämna det också, det är ju en ganska viktig grej att om inte tekniken fungerar, vilket jag hoppas på att det gör, så finns det alltså här under rutan så är det en videobeskrivning och där finns en länk till en reservsändning. Så att om denna sändningen av någon anledning... Hej! Om denna sändningen av någon anledning skulle avbrytas av tekniska skäl så kommer jag starta upp direkt inom 1 minut på den andra sändningen. Så det är som en reservsändning. Och skulle det vara att den inte används så har jag en plan på vad jag ska göra med den. Men det får vi se om det blir så. Används den så ska den användas till det. Men i annat fall så... DeSantis, I don't know. They're going here. I think. Jag får väl gå lite fram och tillbaka tills de börjar. Hade jag väntat att börja sända tills de kommer så hade jag inte följt den tiden jag har satt och då kanske man hade blivit lite sur och inte tittat alls. Så jag startade för säkerhets skull. Men det verkar inte hända någonting än på några minuter. Jag kan gå en liten runda. Det är en schysst utsiktsplats här borta faktiskt. Det är en faslig massa trappor att ta sig dit men det är en jäkla bra utsikt. Och det kan vi säga också. Jag har varit där uppe uppåt... Ja, nu ska vi se. Jag ser inte det härifrån. Men där är också en fantastisk utsikt. Där är bebyggt. Där är massor med hus och boende för den typen av människor som har råd med det. Lite finare, säkert dyrare. Det är jättefint och utsikt. Jag har varit ett antal gånger. Jag har inte upptäckt det från sista året. Jag har ändå varit här som frekvent sedan 1980. Så jag har varit med här ett tag. Vem ska jag vara? Ja, men det är till Italien. Ja, där är mycket folk. Muchas gentes. Ja, det är därför jag sänder härifrån. För jag vill inte ha så mycket folk runt omkring när jag ska spela in. Eller, jag spelar ju inte ens in och sänder det live. Dessutom är det nog överlastade master nere i Playa del Ingles. Det är risk att tekniken inte funkar. Man sänder på 5Gs mobila nät. Så jag valde denna platsen av tekniska skäl. Jag har ingen egen satellit än i alla fall. Så jag kan inte... Jag får använda det som finns. Kommer en buss till. Jag ska här någonstans. Las Palmas. Jajamensan. Nu tycker jag de får komma. Jag vet inte vad klockan är. Jag kan inte se det här. Här kommer några, men de är inte utklädda i alla fall. Det är nog bara vanliga trafikanter. Det var inte så mycket åskådare här och jag hade förväntat mig faktiskt att det skulle vara fler. Jag har träffat på några. Ja, de var fram på polisen. De vill inte vara med. Nej.
Nej, jag hade förväntat mig mer folk här faktiskt än vad det är. För det är en bra sport. Jag tycker det. Om man inte vill vara mitt inne i folkvimlet. Men det är klart, det kan ju vara bekvämt att vara i närheten av en bar eller dylikt. Det lättar upp stämningen. Ja. Vi väntar och väntar. Det är nästan som när man var litet barn och väntar på tomten. Lite igenkänningsfaktor på det. Nu är det ju inte en tomte det handlar om. Det är nog några stycken i alla fall. Jag har ju sett det några gånger. Ett par år i alla fall. Och det är ganska kul. De bjuder på sig själva. Nej. Ja, goda. Men då så var med. Här kan det bli bra. Det står rätt så nära till och med. Då är det inte zoomat någonting. Här kan det bli schysst. Om de behöver komma. Ja, 30 står det på min räknare i alla fall. Det är alltid något. Det är väl kul. Kolla. Det var min idé. Hallå. Det är fler som ska filma. Tyskland låter det som. Jajamensan. Det är det som är lite kul när jag med. Det är så mycket blandat folk alltså. Det är verkligen en salig blandning av språken här. Och av någon konstig anledning så tror alla att de pratar just det språket som de pratar. Det är lite komiskt. Jag provade faktiskt gå ner här och tänkte jag kommer kanske bort, men det gör man inte. Man går tvärtom neråt här och så ner i en dal. Alexander Störman, hej. Nej, jag kan inte se mer än vad ni har för mejladress. Det är det jag ser. Men det är trevligt att ni är med i alla fall. Och jag kan ju säga att detta är inte den sista livesändningen jag gör. Det är tvärtom den första. Det är kanske är lite... Vi får ta det för vad det är. Barbershop, ja men det finns. Det finns, absolut. Kontakta mig privat eller vid sidan av sändning så ska jag nog kunna hitta någonting i alla fall. Men jag kan säga att här finns ingen i alla fall. Inte just på denna fläcken. Det är jag ganska säker på. Och, alltså tekniken. Det är ju som sagt, det är första livesändningen jag gör. Så att ni får ha lite överseende med mitt handhavande här. Men det är definitivt inte den sista. Så om ni... där kom... Oj, det var häftigt. En liten folkvagnsbubbla cab. Så om ni vill se de andra livesändningarna så kan det vara bra att vara prenumerant. För då får ni frekventa uppdateringar på när det sänds och hur det sänds och när och varför och vem som gör det. Och, alltså lite ensam utan alltså. Eller så hade han bråttom till någonting. Jag kör nu, jag hinner inte vänta på er andra. Där kommer en som är på väg till fel håll. Men den ska nog vända någonstans och följa med för jag är nästan säker på att de borde ju vara här nu alltså. Det borde de ju då.
Jag vill att du åker och kollar. Ja, men det kan jag väl göra. Det kan jag visst göra. Men inte just nu, för nu är jag lite upptagen här. Det kan jag visst göra. Här kommer några som är ute och motionerar. Ja, nu håller jag på att svära igen. Jag försöker hålla på ett filter på min vokabulär, men ja, jag har svårt för det. Får skärpa mig. Det går inte att vara den vanliga kunden. Inte när jag ska sändas offentligt. Ja, men Alexander Styrman. Det är väl klart jag kan kolla, men jag kan inte göra det nu, så jag står ju här och filmar. Herregud. Du ska väl inte fixa skägget nu i alla fall? Vi hinner nu det också. Ja, en hund som vill gå med. Ja, nej, det händer ingenting än. Ingenting jag kan påverka hur mycket jag än vill. Nej, men vi får väl gå ner här igen då. Vi går ner och tittar här nere igen. Fördriva tiden lite grann kan man väl göra. Jo, där var någon där uppe. Någon som skrek där uppe. Ja, det ser jag inte nu. Det brummar här, men det kommer ingenting. Det brummar. Ja, det är lite drygt att vänta. Jag håller med faktiskt. Nu får du gärna komma här. Alltså jag kan ju bjuda lite på detta. Alltså, jag har ju en sån fruktansvärt fin tröja på mig i julens tecken faktiskt. Visst är den snygg? Hur vacker som helst. Jättekul. Och en sån fin mössa med. Ja. Nu slipper ni det här. Vänder det igen. Ja, för de som har varit här nere vet väl ungefär var vi är. Det är San Agustin vi har här framför oss. Lite längre bort Playa del Ingles. De har ju i princip växt ihop. Alltså det är där finns ingen tydlig gräns mellan vad som är vad. Lilla, du behöver inte skriva om många det är. Jag ser det här hela tiden. Där kommer ju en riktig eftersläntare. Han är på väg till uppsamlingsplatsen. Eller ja, där startplatsen. Och den skulle, ja, se. Fel håll. Ja. Det är som när jag flyger drönare. Det blir lite som det blir. Ja, starten skulle ju gå från go-kartbanan som ligger strax bortanför Bahia Feliz på väg mot flygplatsen kan man säga härifrån sett. Så det är ju inte jättelångt härifrån alltså.
precis runt svängen här borta så börjar jag Heja Feliz. Och det är ju inte någon större plats. Och kan det vara 1 kilometer därifrån är ju Go-kartbanan. Men de kommer väl inte iväg som de har skulle, misstänker jag. Det är inte helt ovanligt. Det drar ut lite på tiden. Men vi kör på. Jag hoppas att strömmen håller, men det borde den väl göra. Jag vet att jag har kunnat köra 2,5 timmars inspelning, så det borde det gå. Där kommer några till som är på väg. Där kommer de. Ja, jag traskar upp igen. Jag tyckte det var rätt bra där uppe. Bra läge. Eller här. Är det någon som tycker någonting annat? Skriv gärna det i så fall. Det är inte alla som kan skriva, men måste tydligen, ja. Ja, inloggad på något sätt. Och ni som inte prenumererar på min YouTube-kanal, ni får gärna göra det. Jag behöver den boosten. Jag har inte hållit på så länge. Jag har bara varit igång i 3 månader. Så lite fler prenumeranter skulle inte skada. Kan ni gärna få hjälpa till med. Det kostar liksom ingenting. Det är bara att trycka på en knapp så är det klart. Dessutom får ni den förmånen då att ni får ju en avisering när det händer någonting. Om jag skulle lägga ut en ny film eller jag skulle köra ett en live eller vad det kan tänkas vara. Sen väljer man ju såklart själv om man vill titta på det eller inte. Inte Las Palmas buss det heller faktiskt. Någonting får mig att tänka på sällskapsresorna. Jag vet inte varför. Jo, det vet jag. Alltså de tänker nog att jag ska gå och hämta dem. Det tänker jag inte göra. Ja, den är svår. Där står lite folk där också på den sidan. Det är också ett bra ställe, tänker jag. Men då måste ta sig dit. Det tänker jag inte göra. Det får bli bra här. Och den här livesändningen den sparas ju per automatik så att det går att titta på en repris på detta. Den kommer att ligga på min YouTube-kanal under fläken live. Och då är det sparade lives som ligger där så att man kan se det här i efterhand också om man skulle vilja det. Jag kommer att titta på det för jag ser ju bara det här. Ja, jag ser det live kan man säga. Kommer en strött stackare. Det har precis varit uppförsbacke fram. Nu har han Guldvägen framför sig här. Rulla hela vägen ner. Det kommer ganska mycket bussar här alltså. Det gör ju det. Där kommer det till hållet här. Det är liksom transport av människofolk överallt, hela vägen, fram och tillbaka. Det snackas ju om att det ska bli
bli en tåglinje här också, men det har det varit snack om ganska länge och det lär nog snackas om det ett tag till innan det händer någonting. Så här kommer farbror polisen igen. Tända lampor. Ja, det är lite mörkt här nu så det är inte så konstigt. Klockan är inte så mycket här ändå. Jag vet inte vad det är. Jag ser inte klockan, men det måste ju 4:30 i alla fall. Ja, mer än det. 4:15 kanske. Och de skulle börja 5 där borta. Ja, jag är ju inte ensam om att vänta, men han var mindre folk än vad jag trodde. Jag får bra motion här idag, jag går fram och tillbaka. Ja, men jag kan räkna ut själv. Jag vet ju när jag startar. Jag ser hur länge jag har sänt. Så ja, just det. Det kan jag göra. Nej, vi får filma San Agustin så länge. Det är rätt nice det med. Ganska lugnt att bo i San Agustin. Så det är inte alls det trycket och tempot som jag har inne i Playa del Ingles. Playa del Ingles är ju mer en, vad säger man, ett partyställe. Där händer ju saker hela tiden. Nästan dygnet runt. San Agustin är ju mer som den lugna förorten. Ska man bo en längre tid så är San Agustin faktiskt föredrar lugnet. Ska man ner på 2 veckors semester så är Playa del Ingles riktigt bra. Alltså, där är party och där är allt i princip. Men längre vistelse så är det ju för mycket av det goda kan det ju bli. Ja, också en schysst vy, men jag tänker att man kommer inte så nära där. Mer bussar. Det är ju GC 500 heter denna vägen som går här. Det är den gamla huvudvägen innan GC1 byggdes. Den går ju, ska jag försöka med på lite tricks här. Här uppe går den. Se om jag kan zooma. Ja, det kan jag. Då får jag göra så här. Nej, inte så. Vi prövar igen. Där någonstans. Där uppe ser man att där går bilar där uppe. Och det är GC1 som går där. Det är ju liksom en, ska man kalla det, en ringväg som går utanför. För att minska trafiken in i de centrala delarna. Ska vi se om man kan zooma ut igen. Ja, det kan jag. Där blir det bra. Får vi göra det mindre. Ja, men det blir bra. Det funkar. Det funkar. Ja. Det är drygt det här. Jag håller med. Det är snart så att det börjar bli mörkt här också. Fast det är nu morgonen brukar faktiskt vara ljus till 7:30 ungefär. Brukar solen gå ner. Och det går väldigt fort. Det är inte som i Sverige att det har liksom en dämpning på en timme, 1,5. Utan det tar
10-15 minuter från att det är riktigt ljust till det är riktigt mörkt. Det går väldigt, väldigt snabbt. Kommer en båge till utan tomtegrejer. Han verkar inte veta ens att det var. Ja, men tekniken fungerar ju fortfarande i alla fall. Det har jag varit mest orolig för. Att det skulle balla ur eller inte fungera och inte ha kontakt. Och... Ja, men den mobila tekniken här på ön har ju faktiskt blivit riktigt bra. Jag tycker personligen att den är bättre än i Sverige. Det var den inte från början, men senare år så har den kommit ikapp. Liksom. Har ju i princip 5G på hela ön. Visst, den är ju inte så stor. Som halva Gotland, ungefär. Nära till allt. Max en timmes bilkörning från absolut längst upp i norr till längst i söder. Kommer en buss till. Ja, det var ju inte bussarna vi var för. Men det finns inte så mycket annat. Så länge. Kommer lite bilar. Men det är rätt schysst fast att det är, för att vara här är det ganska dåligt väder idag. Det kommer polisen här och blinkar lite. Han blinkar inte, han bara lyser. Ja, som sagt, det är dåligt väder för att vara här, men det är nog bra jämfört med många andra ställen. Men jag tycker det kan vara rätt skönt med lite mulet ibland. Alltså det kan bli för mycket av det goda där också när det gäller vädret. Ibland är det skönt med en riktigt störtregn. Det är inte så kul för den som är turist här bara 2 veckor och om 3 dagar regnar bort. Det är ju absolut inte kul. Men för oss som är här året runt så kan det vara riktigt skönt. Nu börjar det hända någonting. Det börjar låta där längre bort. Ja, nu så kommer polisen i förtruppen här. Nu ska jag hålla käften.
Nej, det var kul. Så, där verkar det vara slut. Kommer följebilarna. Ja. Det var väl hela paraden. Nu har jag en liten idé. En liten tanke. Jag ska bolla lite mer som tittar. Det är så att jag har ju en sparad reservsändning på min kanal som jag har gjort för att eventuellt om den här sändningen skulle krascha eller avbrytas på något sätt så har jag en backup. Och den är ju inte använd för det har inte behövts. Detta innebär att jag kan snabbt slänga mig på min lilla moped och köra till ett annat ställe som jag tror att jag hinner med och starta den. Den heter reservsändning. Den finns under fliken livesändningar. Precis som denna. Men denna kommer nog att visas som visad. Ta en stund om den YouTube har fixat med denna så den är inte tillgänglig när jag väl stänger av. Men där är en till som står att den inte är sänd nu. Så jag kan köra iväg och ställa mig på en annan plats och starta upp den livesändningen också. Ja, det kan jag göra. Det är ingen garanti att jag hinner, men jag tror att jag hinner. Jag har kollat sträckan och de ska ju köra inom hela Playa del Ingles nu. Och det tar ju sin tid. Och jag kan gena rakt över. Så att för er som är nyfikna så kör jag dit. Och jag har inte provat den platsen heller så jag är inte helt säker på att det tekniska fungerar. Att jag har tillräckligt bra mottagning. Men vi kan göra ett försök. Helt klart, gör vi ett försök. Jag kör ner där och startar den livesändningen. Är det någon som tittar så är det. Och får jag med någonting så får jag med någonting. Det är ingen garanti och inget löfte eller någonting. Men en test. För er som är intresserade. Jag ser att det är 31 stycken som tittar nu i alla fall. Så att någon kanske skulle kunna tänka sig att se det. Eller skulle vilja se det. Så jag gör det. Jag avbryter sändningen här. Ska säga hej då på ett vettigt sätt. Så ja, det var ju jättevettigt. Ja, jag ser ut så här. Det är därför de tutas förmodligen. Men jag gör så. Jag fimpar denna nu. Ni får tack för att ni tittat. Kul att det var några som tittade i alla fall. Och förmodligen så gör jag bättre för mig i framtiden. Men det var ett försök. Så jag stänger nu och så kör jag vidare. Jag kommer att sända från ungefär Centro de Salud. Alltså vårdcentralen. Nere i Maspalomas. Jag kör dit och ser om jag kan lyckas. Jag prövar att starta den i alla fall. Den finns på sidan. En osänd livesändning. Den är markerad med stora
varningsrutor kan man säga. Endast reserv. Ja. Men jag startar den i alla fall, för den finns. Den är redan förberedd. Så gör vi. Ha det gött så länge. Så nu ska jag stänga av här. Nu vet han hur jag gör det. Avsluta. Där har vi ett kryss. Vi provar där. Så vill du verkligen avsluta kan du säga den. Ja, men jag får trycka på OK här. Hej så länge.